välkommen till min kanal. Jag ska rida trav, tänkte jag säga, åka trav, köra trav, köra vagn efter en häst, och det har jag aldrig gjort innan. Och jag skrev på Instagram om det, ni ville se det här, och det ville ju då de flesta. Så jag ska göra det idag, och som sagt, jag har aldrig gjort det innan. Och nu befinner jag mig på Halmstadtravet, och jag står utanför Peter Untersteiners stall. Och vad jag förstår det som, så är han en av Sveriges bästa tränare och jätteframgångsrik. Så att ni får hänga med på det. Och till min hjälp så har jag min kära vän och ja, sponsor kan man väl säga, Gästbox Patrik, som ska guida mig genom det här och lära mig allt han kan om trav. Så vi tänkte vi gå och hälsa på honom. Tja! Hallå! Hallå! Det här är Patrik, och fan, jag vill köra igång alltså. Tror du jag ändå klarade det? Jag tror du har talang. Jag tror det, sitter i fingrarna lite, ja, ja. Så, lite känsla, ja. Det är fint, det kommer jag inte stajla han du ska köra. Jag vinkar. Det är en hel liga som är ute. Ska vi dra till stället då? Hej! Johanna, trevligt. Trevligt. Är det här hästen vi ska köra? Ja. Nej, en hemrassing. Hej! Hej! Det är så unga. Åh ja, jag kör sig med. Fyra! Hej! Vad kallas den? Jag har gjort två starter. Tre starter. Tre. Sen har jag tre starter. 2, 1, 0. Eller? Vad innebär när man kommer nolla? Ja, då har man utpasserat. Okej. De sex första på pengar. Ja, men det var ju bra ju. Han har ändå börjat karriären bra ju. Ja. Jag vet inte om du ska ha någon mund. Får du ha det du vill? Ja. Du ska sätta på dig då, helt enkelt. Okej. Varför har man såna här kläder? Är det för algegga som... Det är typ som skyddskläder, för att de vattnar i banorna och det blir skitigt. Vill du köra i dem? Du får köra i dem. Nej, men jag tänkte ta dem här. Så ifall det blir giggigt. Så du får köra i dem om du vill. Ibland vattnar de. Alltså jag får flera höfter på de här. Får du plats i dem? Nej, men det går bra. Men ska du ha de här istället? Vi testar den här istället. Travtränare har inte så breda lår och så kanske. Travare. Ja, men de passar ju dig mer än mig. Jag har officiellt bredare lår än en vuxen man. Vi provar alla banor. Johanna? Ja, alla banor, ja. Coolt alltså. Nej, de är rätt coola med. Passar den? Eller har du lika stort huvud som jag? Men nu har jag har tått den här bak, så jag får lite fetare huvud i den. Men går det? Ja. Rätt kul. Snett eller? Kan jag fälla upp den här? Har du dubbelsömmar? Jenny? Jag vet inte vad jag med. Jag går och kollar eller? Så. They see me rolling, they hate it. Jag har en fråga, en viktig fråga. Det gäller ändå säkerheten. Kan hästen under några som helst omständigheter sparkas på en vagnen? Sparkas på vagnen? Alltså sparka oss. Men de är tränade och inte gör det. Jag vill bryta ner. Ja. Du vet. Ja. Du hoppar ut. Alltså. Så ja. Så här. Ja. Ja. Det är ett ben där. Har du benen där sen? Ja, jag får koppla den så, ja. Nej, men då kan du ha dem där. Men det är inte bekvämt alltså. Vad tror du om det? Ja, det är bra. Det är bra, och så ska jag ha mina fötter. Ja, du sitter bakom. Jag får sitta fram. Känner ni er redo? Så, nu är vi. Åh, det blir tungt för honom. Oj, förlåt. Thank you.
där på denna väg. Nu ska vi alltså till rakbanan och backen. Det är lite djupare underlag. Nu har vi typ värmt upp. Man brukar värma upp på den här banan. Vi har kört 3 varv. Man brukar köra 5 varv. Det är 1 kilometer per varv. Då kör man ett skott. Och nu ska vi till en djupare bana där man kör lite snabbare. Där man kör lite längre. En snabbare bana. Bakbana ska vi nu. Jag hade nog spelat 100 vinnare på det. 100 vinnare, vad innebär det? Det var bra chans. Ja. Vad står du för odds? 50. 50 gånger? Eller? Oj då. 500? Nej, 50. Jag kan inte. Jag tror du är favorit. Jag tror du står i 1,80. 1,80 står jag i. Men kan jag ta kameran och filma lite när man ser hur man ser ut här? Ja, ja. Okay. Det är så här det känns och ser ut. Jag får ju inte köra helt själv. Eller det hade jag ju fått Patrik egentligen. Det var ja, att nu blev det ju så. Ja, det hade jag ju. Nästa gång får du köra själv. Ja. Men vad skulle du säga om min insats då? Alltså har jag... Jag tycker du har feeling, Johanna. Du märks att du håller på med hästar. Ja. Jag tycker du har bra känsla. Ja. Då får du se hur det är med din vinnarskalle nu när vi ska tävla. Ja, det är det minsta problemet. Nu ska vi ju till elitloppet. Nej, inte till... Sprintermästaren. Ska vi köra nu? Vi ska köra sprintermästaren på travet där man kör... Halmstadstravet. Halmstadstravet. Kör tävling. Så Peter sa att den här hästen var till sal. Peter Untenstein, och det är han som äger allting. Han har ju jättestor anläggning här. Ni ska träffa han sen. Han... hej, hej! Han sa att den här hästen kanske var till salu. Och han sa att han kunde kuska den för mig om jag köpte den. Vi får se. Han har hittills har Myre vunnit en, blivit 2-1 och blivit 0-1. Så det är båda i gott. Det är någon dålig här. Häng med. Ja. Nej, det är det inte. Hallå. Hallå, John. Hur är det? Vi ska köra sprintermästaren nu. Vill han ta iväg? Ja, hur känns det att vinna sprintermästaren? Det kom ju rätt plötsligt alltså. Det är första gången här på Halmstadstravet. Och när jag hade tur där, min häst ville kämpa för mig. Och jag skulle säga att det är mycket nybörjartur, men en del skicklighet också. Så det känns riktigt jäkla bra. Så fan, Miri är i bra form nu. Och jag vill tacka min coach Patrik som har hållit hästen i bra schack. Och se till så den får vad den behöver. Och sådär, jag ser fram emot att komma hit nästa år och försvara min titel. Kul. Bra, lycka till i framtiden. Tack ska du ha. Och här har jag ju hästarna på banan. Jag har ju 26 hästskötare anställda. Jag har ju 200 hästar i träning. Och jag kan inte sköta alla själv såklart. Så varje hästskötare har ju 7 passhästar. Ansvarshäst. Och jag bara undrar så här, för jag är väldigt insatt i transporten och sådär, men jag blir väldigt nyfiken och sådär. Men vad skulle du säga är det bästa med ditt jobb? Alltså vad är liksom... Den ena dagen är inte den andra liksom. Ja. Och så får man ju jobba med levande ting ju, som gör att den ena dagen inte blir den andra lik. Och sen få in en ung häst
i träning och så fostra den till en tävlingshäst. Ja. Och sen när man eventuellt segerdefilerar, det är en härlig känsla. Ja. För att då, liksom, då har man gjort hela... Och det är ju ofta när man tränar fram en häst, det är medan hopp och förtvivlan. Mm. Det går ju sällan på räls. Ja. Och sen har man då ett härligt ägarteam bakom sig också. Då är det så jäkla kul när det blir en bra häst. Mm. Okej, jag bara fick en fråga jag verkligen vill ställa bara. Vi kollade precis på en dokumentär om Peter och sådär. Han säger att han fantiserar om att en dag ska hans efternamn stå på ett stall. Och det var liksom en stor pojkdröm för honom. Och idag så är han en av världens bästa. Han är Sveriges bästa tartränare, kurs och det är liksom hans logga. Man kan liksom inte missa den, det är på allt här. Han har byggt upp en sjukt stor anläggning, ett team, allting. Vad skulle du säga är såhär en framgångsfaktor? Alltså vad... Ja, ska det bli så här så får man ju ha helstängt huvudet på, skygglappar på och bara ha ett i huvudet. Jag har inte, det är mycket kanske annat som andra gör i uppväxten så som inte jag gjorde, men jag har inte saknat det för jag har trivts där jag varit. Och jag har varit, haft skygglapparna på hela livet och liksom haft ett mål och få ett framgångsrikt tävlingsstall. Mm. Så det känns bra att det blev så. Är det någon som inte har trott på det någon gång? Det är väldigt många. Är det ju. En tränare blir ju ifrågasatt hela tiden. Det är ju en färskvara. Så jävligt som i fotbollen är det inte. Men lite åt det hållet. Mm. För att en tränare, du blir ju snabbt ifrågasatt om inte du levererar resultat. Mm. Och då liksom flyr hästägaren och så vidare. Ja. Och så det är många som har tvivlat, men sen har jag haft en underbar stomme som har varit, jag har haft hästägare och varit hos mig sen jag började. Mm. Så stommen har varit mycket bra, men sen är det alltid folk som kommer och går. Såklart. Men helheten har ju varit kanon. Ja. Och idag kör du ett lopp på Åby, väl? Ja, jag kör ju... 6-7 lopp i dag ikväll. 6-7 lopp. Mm. Har du chans att vinna? Kommer du vinna idag? Eller hur ser det ut? Jo, vi har en del fina hästar, absolut. Mm. Så jag borde vinna något lopp. Ja, det borde jag. Du borde vinna. Mm. Lycka till! Och tack så jättemycket för att du ville komma hit och träna några rida, men vad heter det? Köra? Köra. Din fina häst. Och lycka till. Tack så mycket. Tack! Alltså detta var ju så jäkla coolt. Jag kommer ha träningsvärk. Det kommer jag ha. Men riktigt coolt. Jag sa innan att det kändes som att rida. Alltså när vi körde sen på den här stora banan. När det gick snabbt. Då kändes det inte så. Då var det liksom, man fick typ så hänga för att hålla i hästen. Så det är inte riktigt samma. Men riktigt cool, bra upplevelse. Ja. Tack för att ni tittade. Om ni har testat själv någon gång eller sådär, skriv ner och berätta, och annars så ses vi i nästa video. Adios!